Gunnar Jarring föddes 1907 i Viken och han dog där 2002. Han är en person som har betytt väldigt mycket för Viken och det finns också väldigt mycket att säga om honom. Bland annat att han var extremt språkbegåvad och blev docent i turkisk språkvetenskap. Senare var han också Sveriges ambassadör i Förenta nationerna, i Washington och i Moskva. Gunnar Jarring var också FN-medlare i Kashmir och senare även i Palestina-konflikten. 1971 blev också Gunnar Jarring föreslagen som generalsekreterare i FN. Han hade en betydande samling unika handskrifter från Östturkestan, den så kallade Jarring-samlingen, som idag finns på universitetsbiblioteket i Lund. På det privata planet var han gift med Agnes, kallad Lillan. För Gunnar Jarring kom Viken att betyda väldigt mycket. Och på den tiden var Viken ett helt annat samhälle än idag. Exempelvis 1915, då fanns bara omkring 850 invånare i centrum av gamla Viken. Övriga delar var mest åker och äng. Viken, som de flesta byarna i Kullabygden, var praktiskt taget självförsörjande. Hade många olika affärer, hantverkare, mejerier, båtbyggare, smeder och skomakare. Många hotell och restauranger fanns också. Helt enkelt ett levande samhälle. Gunnar Jarring älskade sitt Viken och var engagerad och intresserad av allting som hände i samhället, och förstås också av hans många vänner. I den här filmen träffar du Gunnar Jarring som fritt berättar ur hjärtat från en filminspelning sommaren 1999. Han berättar om världshändelser och intressanta människor han mött, men framförallt om hans älskade Viken. Välkomna! När jag blev pensionerad så hade jag bara en tanke, nämligen att så småningom bosätta mig här i Viken. Jag blev pensionerad 73, men jag fick ett arbete hos Jonsson-koncernen som rådgivare i utrikesfrågor. Och det höll mig kvar i Stockholm. Men varje sommar så var vi här, och det var vi under vår tid i Amerika och Ryssland. Så markerade vi ju aldrig någon sommar i Viken. Jag har aldrig fallit för tanken att bosätta mig utomlands när jag blev pensionerad. Somliga av mina kollegor har gjort det. Därför att de tyckte att det svenska klimatet var för hårt och vintrarna var långa och mörka och så vidare. Jag har aldrig förstått dem. Jag har inte kunnat det. Jag var så fäst vid Viken. Och det lustiga är att jag kom att tänka på häromdagen att jag har liggande ett helt kuvert där jag har skrivit ner saker och ting som jag minns. Och det har jag skrivit ner på ett hotell i USA eller i Hongkong. På ett plan någonstans mellan kanske Arlanda och Tokyo. Eller, alltså på de mest skilda ställen så har jag skrivit ner något som jag har kommit ihåg och som jag tyckt skulle vara värt att minnas. Och jag har gjort det med en gång, för jag vet hur snabbt det försvinner och aldrig kommer tillbaka. Och det har alltid varit, alla de där små anteckningarna, de har rört min barndom och ungdom, livet i Viken,
Jag satt en gång på ett hotell i New York och skrev ner en hel del om hur allt vad jag mindes som hantverkarna i Viken till exempel. Och jag har fäst mig vid Viken och jag skulle inte kunna tänka mig att bo någon annanstans under hela mitt liv. Jag är född 1907 på Stubbarps boställe i Viken. Men i mitt pass så står det att jag är född i Bromby. Och det kanske behöver lite förklaring. Vår del av Viken, den hörde till Bromby ända till 1927. Då det blev en överflyttning till Viken. Och det gäller allt som ligger norr om det som idag heter Lars Bengts väg. Och fram till den så kallade rågången som går mellan Brännan och Täppeshusen. Allt det tillhörde Bromby församling. Och likaså hela Rödmossen som gränsade ju praktiskt taget till Vikens ryd. Och Brännan hörde till Jonstorp, så det var ett verkligt lapptäcke det hela. Och det är inte för 1927 det blir ordnat upp alltihop. Ja, när jag tänker tillbaka på mitt gamla hem så har jag dratt fram en bild, ett fotografi som är taget 1907. Och det är lustigt att se. Här är en gårdsplan och där är en brunn mitt på. En brunn med en gammaldags pump av trä. Den minns jag inte för den måste ha kommit bort innan jag blev så jag började att minnas. Borta vid husvägen så står det ett antal mjölkkannor av bläck. Och det var ju så att mjölken var ju en väldigt viktig del i de skånska lantbruken på den tiden. När man hade både kreatur och man odlade säd av olika slag. Och sen på sidolängan så tittade ut en hund. Alla bönder hade väl en hund på den tiden. Men de var alltid bundna. Det var bandhundar. Och vad de hade för uppgift, det vet jag inte, men det var närmast för att varna när det kom någon. Jag kan höra hur far sa, nu stormar hunden, gå ut och titta efter vad det är för något. Och det var det att det hade kommit något som var nytt. Och ja, det var 1907. Det minns jag ju inte, men några år efteråt så började jag komma ihåg. Och hela min uppväxt var ju förbunden med lantbruk, med trädgården. Med... Ja, det glömmer jag aldrig när far tryckte på, eller vred om en knapp på hela huset. Strålade i elektriskt ljus. Det, jag kan se nästan se triumfen i fars ögon när han lyckades med detta. Jag vet inte, det var någon gång under första världskriget. Det måste väl vara cirka 1917 eller något sådär. Och telefon till exempel var ju sällsynt. Vi hade nummer 11 och alla samtal fick beställas nere på telefonstationen och så vidare. Och en annan sak som kan vara värd att komma ihåg, det var att vi hade väderleksutsikter per telefon. Det ringde på, jag tror det var vid middagstid ungefär. Och sa ett kodord
som man skulle slå upp i ett häfte. Och där stod det då om ordet hette till exempel ljusblå. Så stod det ökande vind, risk för regnskurar och så vidare. Så på det viset fick vi väderleksutsikter. Och det var ju särskilt för lantbruket som det var viktigt att få det. Vår centralort, det var Viken. Och till Viken skulle man ju alltid, när det skulle handlas eller man skulle ha något gjort eller så, var det att köra ner till Viken med häst och vagn. Och Viken var ju annorlunda än det idag. Så tillvida att på den tiden så fanns det hantverkare. Det fanns tre smeder i byn. Ryberg som låg ungefär där det nuvarande Café Öresund är. Och längre bort mitt för Godtemplarhuset var det en smedja. Där vi brukade då ta in våra hästar för att få dem skodda. Och då fick man följa med och se på detta spännande hur de kapade av hästhoven och la på en ny hästsko. Det var ett yrke. Det fanns gott om snickare, om skomakare, skräddare. Ett par, tre stycken. Och det var särskilt en skräddare som hette Hillman som brukade komma hem till bostället och sy och reparera kläder och allting. Jag kan se honom sittande på köksbordet med benen i kors och sydde hela tiden. Idag finns det ju knappast mer än några enstaka hantverkare kvar. Men till min glädje har jag sett att det börjar dyka upp en ny kategori, nämligen konsthantverkare. Jag behöver bara nämna silversmed, som är något nytt för Viken egentligen. Men mycket berodde väl också på att vi hade varvet. Att alla, det behövde så mycket hantverkare på varvet. Mina morföräldrar var bosatta i Viken och jag var ju hos dem ständigt. Jag fick gå med min morfar ner till hamnen och se på sjösättningar. Och det var ju något fantastiskt för en liten pojke att se när ett stort fartyg dunsade ut i vattnet med ett plask. Jag går här borta på Prästavägen. Här var frisikt mot sjön. Blåsgården nu, det var ju en lantgård och samtidigt fanns det mejeri där. En kort tid i alla fall. Här ungefär började stenoren. Hela gatan hade stenläggning. Och när vi kom körande med våra tunga arbetsvagnar med järnringar så gnistrade det om hjulen. Och inte minst på de mörka vinterkvällarna så slog det gnistor. Och likaså med hästarnas hästskor när de slog mot stenarna. Och så körde vi ju hela vägen fram här för att komma till möllan. Det var det viktigaste. Och samtidigt så låg ju där Gustafssons speceriaffär som vi höll till i. Och det var inte den enda i byn, för det fanns väl, om jag inte minns fel, 4 eller 5 livsmedelsaffärer i byn. Och i det långa, låga huset här till höger så
fanns det en speceriaffär, Ekensten, så det var ofta, det var en lång tid också postkontor. Och nästa affär, det var Eks i Hamnkrogen, som det heter idag. Det var ju mest egentligen en skeppsfurnering, men det var allmän handel också som vi begagnade oss av. Ja, här nere i hamnen var det en skog av master på den tiden, på vintern i varje fall, när båtarna var upplagda. För det var ju det märkliga med att byn, att det hade lantbruk. Och samtidigt var ju lantbrukarna ofta sjömän som var borta på sommaren och däremot låg i hamn på vintern. Det var kvinnorna som fick arbeta på sommaren. Det kunde de. Hotellet är något som jag saknar i denna dag. Hotellet var ju utomordentligt välskött. Nu tänker jag mig framåt på 30-talet och 30, 40, 50-talen. Då var hotellet alldeles utomordentligt. Det var något av Skånes bästa matställen. Bussen till Helsingborg, den gick här nerifrån vid hotellet. Det var en gul buss. Men dessförinnan så körde posten med häst och vagn till Helsingborg varje morgon och hämtade posten och var tillbaka vid 4-5-tiden med posten som delades ut. En tid var det postkontor mitt för Gustafssons speceriaffär, eller lanthandel eller vad det kallades det för. Ja, nu kommer vi ner till anläggningen, som ju på den tiden var nästan nyanlagd. Och det var det nuvarande biblioteket var skola och det fanns där, men inget annat, utan det var rätt sumpigt, men väl beväxt med träd. Ja, så kommer vi strax till Godtemplarhuset, som nu är Arnes, Gustav Arnes ateljé. Och mitt emot det bodde mina morföräldrar i det huset. Det ligger kvar fortfarande, fast det är ombyggt och renoverat. Alltså det är verkligt fina fornminnena i Viken. Det är ju hällarna med slipskär som vi har här borta vid där de brukar ha midsommarfest. De är ju unika. Och det är ett par stycken till uppe i Vikens ryd. Ja, nu är vi i Norra Hage i den rena åkermarken som det var i gamla tider. Här fanns ju inte ett hus. Utan här hade bönderna inne i byn hade sina åkrar här och de drev ut boskapen, kor och får och vad det var. De drevs ut genom bygatan och upp till Norra Hage på morgnarna och hem igen på kvällarna. Golfbanan anlades väl när jag var liten eller pojke. Och då byggde de ett litet hus. Men det ligger väl knappast kvar. Det var klubblokal. Ja, jag hade två morbröder, eller rättare sagt tre, i Amerika.
Och jag hade en farbror också i Amerika. Det var ju en väldig utvandring på den tiden. Alla skulle till Amerika och tjäna pengar och få det bra. Och 1957 så var jag hälsade på min morbror Arvid som bodde i Chicago. Det var under min tid som när jag ändå besökte Förenta Nationerna. De andra kom hem och hälsade på med långa mellanrum. Och det var ju en upplevelse. Det satte fart på fantasin när de kom. De hade så mycket att berätta. Men ännu mer hade nog en morbror till min far betytt för min fantasi. Nämligen skepparen som bodde nere på vår jord på Stubbars boställe. Han hade seglat över hela världen och han hade otroliga historier att berätta som man gärna hörde på. Ja, jag gick först i skolan i Römåsens skola. Det var en skola där en småskolärinna undervisade alla sju klasserna samtidigt i en och samma lokal. Och det var min första skolgång. Och sen tyckte min lärarinna tydligen att jag hade gjort så pass framsteg så jag borde gå i storskola också. Och då fick jag gå till Lerberget. Jag gick till Lerberget varje dag och gick i den så kallade storskolan där. Och när det var färdigt så skulle jag fortsätta på min utbildning och det blev Åstorps kommunala mellanskola. Höganäs hade kommunal mellanskola men den var förbehållen för de som var skrivna i Höganäs och Väsby. Vi andra som var Brunnbybor och från andra håll, vi fick resa tåget in till Åstorp. Varje dag. Jag cyklade in till Ingelstäde och sen var det tåg in till Åstorp. Men efter 1,5 år så var den nya kommunala mellanskolan i Höganäs färdig. Och då fick jag flytta över dit. Så där jag tog realexamen som det hette på den tiden, 1923. Och sen var ju frågan om vad jag skulle göra. Far tyckte jag skulle bli lantbrukare. Han räknade säkert med att alla hans barn, vi var 8 stycken och jag var äldst, att vi skulle bli lantbrukare så att han fick arbetskraft hemma på bostället. Men hur det var så, jag var inte intresserad. Så jag åkte till Lund till Spyken som den heter. Så jag tog studenten där 1926 och inte i Helsingborg som alla mina kamrater, de gick ju till Helsingborg. Men det berodde på att jag gick och kunde inte bestämma mig om jag skulle fortsätta eller inte. Och då var det enda möjligheten att ta det i Lund där man kunde bli student på 3 år istället för 4 i Helsingborg. Ja, så var det. Jag började med att läsa nordiska språk och litteraturhistoria och tyska och engelska. Och jag hade tänkt att bli läroverkslärare. Men jag måste säga att när jag såg hur många som ägnade sig åt detta yrke så tänkte jag att det måste väl ändå finnas något som kan vara roligare. Så jag började lukta på andra språk.
jag började läsa slaviska språk, ryska, tjeckiska och polska. Och jag gick över till sanskrit, som var ett gammalt utdött indoeuropeiskt språk. Jag började läsa arabiska. Jag läste persiska för den originelle baronen Erik Hermelin, som var intagen på Sankt Lars sjukhuset för sinnessjuka i Lund. Och jag läste till slut turkiska. Och det var det jag fastnade för. Och jag tog min fil. kand. Jag fortsatte med turkiska. Och då sa Reket, som var min lärare, han säger till mig att ja, om du ska fortsätta med det här så ska du ändå resa till Istanbul. Och då ska du bo i en turkisk familj och lära dig språket. Du får inte tala något annat än turkiska. Eller också så ska du läsa östturkiska och då får du ta dig till Turkestan. Där hade Reket själv varit, ja, han hade varit missionär och läkare samtidigt. Och jag sa efter lite betänkande att jag föredrar att resa till Turkestan. Och Reket talade om för mig hur det gick till. Du får vara beredd på att rida hela tiden. Några hästar kände jag till hemifrån, men jag visste ju inte vad som förestod mig när jag sen gav mig ut 1929 till att resa till Turkestan. Det var en lång väg. Jag reste i sällskap med ett par missionärer som skulle ut till fältet i alla fall. Och det var tåg genom hela Ryssland. Från Moskva ner till Tashkent tog det 5 dagar på den tiden. Och sen gick det vidare så långt som järnvägen fanns. Upp till en stad som hette Andijan. Där fick man åka lastbil upp till Osh. Och där började karavanvägen till Kashgar. Det tog på den tiden 14 dagar att rida från Osh till Kashgar. Över bergen, det högsta passet var på 4000 meter. Och det var att sitta i sadeln från klockan 7 när det ljusnade tills det blev mörkt på kvällen. Och det var uppriktigt sagt, jag känner det fortfarande där bak. När märkte du att du ville studera vidare? Det var väl förmodligen det att jag tyckte det var roligt. Och det är väl nästan det viktigaste av allt här i livet, att man ska ha roligt i sitt arbete. Det ska stimulera. Och det gjorde det. Ja. Så 1933 disputerade jag på en avhandling om östturkiskans fonetik. Den användes fortfarande i vår vetenskap. Och sen blev jag docent samma år i turkiska. Och bodde, jag gifte mig 32. Och vi bodde ju i Lund hela tiden. Men så kom kriget. Och då blev jag mobiliserad i november 39. Jag var placerad som rysstolk i 6:e arméfördelningen. Och blev... Vi fick åka upp till Tornedalen. Vi var förlagda till ett ställe som hette Lappträsk, nära Karungi vid Torneälv. Där låg jag hela vintern. Och
Ja, min ryska hade jag inte stor nytta av det annat än att sitta och höra på ryska radiosändningar. Så fram på mars det året så blev jag förflyttad ner till försvarsstaben i Stockholm som på underrättelseavdelningen. Och det ledde till att jag gled in i utrikestjänsten. Det var min mobilisering som gjorde att jag kom in i UD med början 1940 på ambassaden i Ankara. Jag var där som halvmilitärattaché. Jag var fortfarande mobiliserad hemma. Och försvaret betalade hälften av min lön och UD andra hälften. Och det fortsatte till 41. Men sen blev jag tydligen kunde användas på bättre sätt i Teheran. Så jag flyttade över dit med min unga hustru. Och det sades när vi reste dit att ja, det gäller väl kanske ett halvt år eller något sånt där, för sen är väl kriget slut. Det blev att vi satt där i 5 år under hela kriget. Och 1946 så hade jag gått över till utrikesdepartementet för gott. Och då blev jag förflyttad till Addis Abeba, till Etiopien. Ja, jag sa att vi reste. Lillan var med mig under hela tiden. Och under hela min tid i utrikesdepartementet. Och hon var av mycket stor hjälp för mig och mycket stöd. Hon var språkkunnig. Hon talade flytande ryska. Klarade sig hyggligt med turkiska. Och under vår tid i Moskva, längre fram i livet, då jag var ambassadör i Moskva, så det var ju under sovjettiden då vi var avskurna från allt umgänge med ryssarna egentligen. Men de kom gärna till oss därför att de visste att om de kom till oss på lunch eller middag så kunde de tala med värdinnan. Och det gick inte med de övriga ambassadörsfruarna. De satt motysta och det var skillnaden med Lillan. Hon har betytt oerhört mycket för mig under hela tiden, under ja, 67 år som vi var tillsammans. Särskilt i Washington och i Moskva var det ju ett egentligen ganska påfrestande sällskapsliv. Det kom ju väldigt mycket delegationer hemifrån. Och då skulle vi ställa upp och de skulle ha bjudats på middag och lunch och cocktailpartys. Och ja, det var ju alltid Lillan som fick hålla i de trådarna. Ja, om jag ska räkna upp alla de intressanta människorna som jag har träffat så är det många. En som jag tyckte var särskilt intressant, det var kejsaren av Etiopien, Haile Selassie. Ja, vi var ju nära 3 år i Etiopien och från början så sa han till mig att jag fick gärna komma direkt till honom om jag hade problem. Problem hade jag därför att vi började ju den stora svenska hjälpen till Etiopien 1946 och vi hade till slut blivit nära 400 svenskar som var anställda i teknisk hjälp som det hette på den tiden.
Och så jag blev bekant med honom och hade mycket med honom att göra efteråt också i FN-sammanhang. Och när vi skulle lämna Moskva 1973 så kom etiopiska ambassadören upp till mig och sa att kejsaren kommer den 30:e. Och det sa jag, det är samma dag som jag reser. Ja, men han skulle bli väldigt besviken om inte det var där. Så jag fick ändra allting. Och den 30 oktober så ringde kejsarens sekreterare uppifrån Kreml. Han bodde i paradvåningen där uppe och sa att jag var välkommen klockan 5. Men jag skulle ha med mig lillan också. Så vi åkte upp. Det vi fick se det inre av Kreml som normalt sett en ambassadör inte kommer till. Och fick träffa kejsaren. Och jag minns att han sa till mig, jag har hört att du är trött på ditt medlingsuppdrag i Mellanöstern. Ja, sa jag, kanske trött är nog riktigt, för att det händer ingenting och jag har hållit på nu ända sedan 1967. Ja, men sa kejsaren, jag ska säga en sak, ge aldrig upp, det vet jag. Och det har fäst sig i minnet. Du fick ett signerat kort av kejsaren i paraduniform, om jag minns rätt. Ja, det fick jag. Och lillan fick ett guldsmycke. Det var ett porträtt av kejsaren med hans namn på i silverram. Ja. Bland många andra som jag har träffat så är det en som jag hade mycket att göra med. Det var Pandit Nero. Jag fick nämligen under min UD-tid så fick jag sätta upp 2 nya beskickningar från noll. Det ena var i Addis Abeba, det andra var i New Delhi 1948 i november. Och där, på den tiden var det ju inte mer än 7-8 ambassader i New Delhi. De hade inte upptäckt att Indien hade blivit självständigt. Men jag fick väldigt god kontakt med Nero. Och det kunde jag dra nytta av när jag 1957 hade säkerhetsrådets uppdrag att resa till Indien och försöka finna en lösning på konflikten mellan Indien och Pakistan om Kashmir. Och då fick jag ju förhandla uteslutande med Nero, ofta ensam med honom. Jag har skildrat det i en av mina memoarböcker, så jag ska inte dra allt i detalj här. Men han var en stor man som jag hade stor uppskattning för. I FN så var det ju inte minst Dag Hammarskjöld som var generalsekreterare under den tiden som jag var FN-ambassadör åren 56, 57, 58. Och det var särskilt under de 2 åren då jag satt i säkerhetsrådet för Sverige. Det var 57-58, det var första gången som Sverige var med i säkerhetsrådet. Och Dag Hammarskjöld kände jag ju väl hemma ifrån utrikesdepartementet. Men jag blev ju så mycket mer bekant med honom i New York. Det var en tillgång att kunna gå till honom. Och vi hade ju många
konstiga konflikter att syssla med. Och han var ju alltid den som var till hands. Vi var, på den tiden var vi ju ett rätt litet säkerhetsråd. Vi var bara 11 medlemsstater. Nu är det 15. Och det betyder att man fick ju, på 2 år så fick man bli president 1 månad, 3 gånger. Så jag hade mitt första presidentskap redan en månad efter att vi kom in 1957. Och det var ju onekligen nervöst. För det är ingen direkt lätt uppgift att vara president i säkerhetsrådet. Jag började ju som språkvetare vid universitetet. Och jag fortsatte med det efter jag blev UD, kom in i UD. Fast jag fick ju snart ge upp det för att det blev för mycket arbete för mig. Men när jag blev pensionerad så började jag på nytt. Och jag har ju gett ut ett stort antal skrifter sedan dess. Som handlar mest om Centralasien. Och det är väl där som jag har gett ut texter, och där är mycket poesi också som jag har översatt till engelska alltihop. Och det är i sin tur, flera av mina böcker har blivit översatta till kinesiska och uiguriska, som är det språk som talas i Turkestan. Och jag fortsätter även nu så länge jag kan med det. Jag ger inte upp det. Jag har till och med besök av olika vetenskapsmän som kommer hit för att träffa mig. För ett par veckor sedan hade jag en turk från Kaşgar som studerade vid ett universitet i Tyskland som kom hit till mig. Och för en tid sedan hade jag 2 japaner som kom hit som håller på med att arbeta på material som jag har kommit hit. Och brevväxlingen är ganska intensiv med folk på olika håll som sysslar med mitt gamla språkområde.